Nu kanske ni undrar vad jag ska hålla på med. Jag vet. Det är inte jättevanlig lektion som börjar här. Några av er ser redan med en gång vad det är som sker här. Jag ska göra så här nu. Att jag ska läsa lite en lapp som vi precis fick inskicka till oss. Och det står så här. En IT-störning påverkar elförsörjningen. Elementen kallnar och snart kommer inget vatten i kranen eller toaletten. Nej. Det går inte att handla med betalkort eller ta ut pengar i automaten. Nej. Mobilnät och internet slutar fungera. Nej. Hur förberedd är du?